Okej, förlåt, jag var bara tvungen att dela med mig av det här mästerskapet. Nej men tjena alla femåringar och välkomna till min skåpbil där ni får gratis godis. Nej men okej, välkomna till en ny Nej men kan alla bara göra mig en liten tjänst? Likea gärna den här videon, okej? Det tar legit typ 3 sekunder. Och det hjälper mina videos att spridas till fler personer. Så kan vi nå typ 15 000 likes eller något. Det var ett tag sedan jag fick 15 000. Men jag tror det är möjligt ifall alla bara likar. Så ta bara 3 sekunder av ditt liv och gilla videon. Åh vad jobbig han är, nu ska han be om likes igen. Ja okej, håll käften. Nej men i alla fall idag ska vi reagera på allas absoluta favoritapp. TikTok. Ja, jag säger TikTok för att... Jag vet inte. Och nu kanske ni tänker att jag har slut på videoidéer. Men egentligen, okej, det är ganska sant. Men vad ska jag säga? Det är så jävla många som vill att jag reagerar på TikTok av någon anledning. Jag vet inte varför, men det är bara så. Förmodligen för att den appen är helt jävla efterbliven. Och det finns typ oändligt mycket content där. Alltså jag kan mobba väl, jag reagerar på vem jag vill där liksom. Nej men okej, på riktigt. Jag kan bläddra igenom TikTok i typ 2 minuter. Jag hittar redan någon efterbliven video som jag skulle kunna ha med i en video. Kommentera också lampknapp ifall ni gillar. Kommentera bara lampknapp. Stranger. What the f***. Okej, det finns bara så jävla mycket fel med det här. För det första, hur fan hånglar du med någon när du har en mask på dig? Alltså det funkar inte. Jag skiter ifall ni har typ fucking haft flickvänner i dagis eller någonting. Men what the f***. Är det här? Nej, alltså hela deras konto är baserat på sånt här. Det här är det enda de lägger ut. Jag hoppas att jag hoppas att era maskar går sönder. Hey yo, what the fuck? Hey, jag heter Simon och är singel. Jag skulle vilja ha en flickvän, pussa, krama och skaffa barn med. Simon, jag är nog ledsen, men jag tror inte att någon vill pussa eller krama dig. Och sen när blev TikTok till Tinder? Nej men den första videon var ju 2 psykfall som typ hånglade eller någonting under maskar. Och den här grabben söker flickvän. Vad har hänt med TikTok? Det gick från efterblivna människor som rymt från psyksjukhus till Tinder och vad fan det här nu än är. Nej tack, nästa TikTok. Sri! Du! Wa! Go! Yeah! Okej, varför är det någon fucking kiwi som snortar glass på min skärm för? Jag tror fan att vi har haft med honom i andra videos. Så det här är typ det enda han gör. Han skadar bara sig själv. Vänta, jag ska leta upp en annan video. Ja, och där fortsätter vi. Han tänker jag inte kolla på honom. Så det här är alltså det som händer när lilla My från Mumintrollen käkar svamp. Nej men på riktigt, stackars människa. Hon får ju för fan ryck. What the fuck är det här för varelse? Oh! Hi everyone! I'm a pretty pretty princess! I'm so beautiful! Du kan vara det fulaste jag någonsin sett på den här planeten. Jag ska inte ljuga. I'm gorgeous! And squat! Kära varelse. Vad fan gör du med ditt liv? Och det här som ni såg nu, det är ingenting jämfört med hans andra videos. Hans andra videos får mig att vilja dricka min fot. Hey yo, what the f-. Nej men, kolla bara på det här. I'm a hungry pig! Wait, wait, wait! Alltså vad fan lider du av? Jag kan inte avgöra ifall den här människan har någon störning i hjärnan eller ifall han bara tagit något väldigt konstigt. Han kanske har rökt någon typ någon innan eller så är han bara inte frisk i hjärnan. Jag tror att det kan vara någon blandning mellan de två. Och vad är det med folk på TikTok och att få ryck? Jag förstår inte. Stackars människa, han har ryck, han har antingen rökt något konstigt och har någon störning i hjärnan. Wee, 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 wee.
Alltså, har du typ aldrig sett mat förut? Eller är du bara mentalt handikapp? Han fick ingen mat i munnen. Han tryck upp hela ansiktet i den där grejen och han fick ingen mat i munnen. Och det roliga är att jag fortfarande får frågor om varför jag inte gillar TikTok. Okej, så här är det. Evelina född 2013. Du ser väl själv, den här appen är helt jävla efter. Och här har vi en till konstig fucking kiwi på TikTok. Den här kiwin är inte lika konstig som den andra kiwin, men kolla bara på det här. Alltså alla på den här appen har någon, alltså de har någon form av ryck. Det kanske är CP-ryck eller tics eller, ja, jag vet det. I alla fall, det var typ allt jag hade för den här videon. Ifall ni vill att en TikTok som ni skickar in ska komma med i nästa video, så kan ni skicka dem på Instagram. Jag kommer göra fler såna här videos för att det finns så jävla mycket content på TikTok. Det kan vi bara alla hålla med om. Och på tal om Instagram, tack så mycket för 10k på Instagram. Gå gärna in och följ där, för jag har bara 10k. Jag borde ha mer, så in och följ ifall du inte följer mig där. Och prenumerera gärna också på min andra kanal, för det kommer komma mycket videos där i framtiden. Det kommer komma videos där uppe på andra kanalen typ exakt lika ofta som den här kanalen, så gå in där ifall ni inte vill missa några videos. Och prenumerera för i helvete. Jag vet att det är många där som kollar på mina videos som inte prenumererar. Och ifall ni gör det, så finns det väldigt många som inte har den där ringklockan aktiverad. Så aktivera ringklockan, så blir det skitbra. Nu ska jag i alla fall gå och spela in en TikTok. Jag börjar få lite ryck, så det är ett perfekt tillfälle. Hej då. Jag tänkte bara tala om att jag har fått corona. Jag fick veta det idag. Så jag är inte tvungen att ha det. Tack. Hej Melvin, är det skönt med analsår? Feta bilar, drip in ira. Om det haffla, bozo det vita. Pusha keys med en sexy latina. Här på klubben det guzzar och vodka. Sitter i baren, beställer en shotta. Alla som känner oss vet hur vi rockar. Och stressen på mig är fem av kockar. Brudar de dansar, vi tömmer en chanta. Bozen det blandas med cola och Fanta. Utanför klubben det luktar av ganja. Kör hela kvällen, jag kan inte stanna. Jag kan inte stanna, nej.